Ja. Hej! Filmar du? Ja. Vi letar efter roliga böcker och kepsar. Och Sonic Knuckles. That's it. Ezio Auditore. Ezio Antair. Så fort man ska filma så här så går personerna snabbare än en själv. Så fort man filmar bakåt så går personerna, de snabba personerna upp och börjar springa kappen typ. Bra. Dude singing. Sån här kryllar av i hela Brighton. Hela tiden. Jättemysigt. Alla munspel. Nej, det var ni. Nej. Now. Everlips. Hej. Okej, hejdå. Nu ska vi gå. Gå till butiken. Gå till butiken. Men Linus, ska inte du bygga dig själv Varför? som du Ja, vi bygger oss själva. Yes. Kolla, jag tror jag ska ta svärdet. Du ser. Kolla. Oh yeah. Men jag gör mig själv då. Gör det. Ja, bra. Men jag vill ha den här. Men nej. Nej. Gör det själv, det är roligare. Okej. Okej, nu sticker vi. Hej då. Hej så. De tycker om oss. Kolla, här har vi byggt dem. Jag kan ta ett foto sen. Nice. Yes. Oh yeah. Jag vill visa. Här. Hello? Are you taping? Filmar du? What do you want us to say? This was a very good meal. We are very happy. I'm talking. I'm done. Ja. Ja, okej. Bye. Jag äter. Det var gott. Missar bara gången jag tog hela skeden i munnen. Ja, just det. Men bra. Stealing your Än en thunder. gång.